Det är 18 olika byggherrar som kommer att bygga här. Så att inget hus kommer vara lik det andra, utan det kommer bli en mångfald. Roslags-Näsby påbörjade sin resa med att det var en järnvägsknut när Roslagsbanan drogs ut hit på 1880-talet. Och min förhoppning är ju givetvis i en framtid att man ser det här som en helhet. Man kommer ju bevara den fina gamla kommunalhusparken i ett sätt. Sen så kommer man ju se i området, exempelvis när man anlägger möjligen parkeringsytor, så kan man göra på ett sätt som att också kommer se grönt ut. Vi kommer ha gröna sedumtag, gröna fasader också kommer man titta på. Så det är ju ett hållbart område.